Hej och välkomna till Teknikveckan. Peter heter jag och några av de mest populära videorna här på Teknikveckan är ju de om IKEA trådfri. Så jag tänkte att vi kör en till. Idag så ska vi prata om 6 stycken tips och några tricks om vad du ska tänka på innan du köper lamporna och efter du har köpt dem. Och jag tror faktiskt det finns någonting för alla här. Men först ut är för er som inte ens har köpt dem ännu. Och tips nummer 1, det är att ni gör i research. Det är nämligen så att de har lite variation av lampor. Det finns med olika ljusstyrka och det finns med olika färgtemperatur och några som faktiskt också kan ändra färg så du kan ha knallrött i hemmet. Dessa i sin tur kommer antingen själva eller ihop med fjärrkontroll i olika typer av fjärrkontroll. Och vi har ju faktiskt gjort en video där vi går igenom de flesta av de här lamporna så som det var när de lanserades i alla fall. Det har tillkommit några. Men det är ungefär så som sortimentet ser ut. Tips nummer 2. Innan du går tillbaka till IKEA och skäller på dem att fjärrkontrollerna inte riktigt tänder och släcker som du vill, byt batteri. Många av de där har varit lite lagervara och jag tror batteriet som följer med inte är det bästa. Så att om det är fördröjning och de inte funkar sådär som de ska, så prova med att byta batteri först och främst. Tips nummer 3. Skaffa gateway. Kan ju låta lite onödigt om du bara vill ha en lampa som kan tända och släcka med fjärrkontrollen. Men den kostar 299 kronor och för det så får du ju möjlighet att styra dina lampor med telefonen. Det är rätt trevligt när du ligger där i sängen och bara vill stänga ner allting. Och dessutom så kan du då ställa in timers på lamporna så att de tänds och släcks vid viss tidpunkt. Jättebra när det är lite ruskigt ute. Och du kan också koppla den till Google Home, Apple HomeKit och Amazons Alexa. Och det gör att du kan styra lamporna utifrån när du inte är hemma. Det kan du nämligen inte med Ikeas egna app. Och med det så kan du också styra den med rösten om du skulle tycka det är trevligt. Och ibland är det faktiskt lite trevligt när man ligger där i sängen igen då och har lite för långt så till mobiltelefonen. Har du en Google Home-högtalare eller en iPhone då som du kan aktivera med rösten, så är det faktiskt helt okej. Jag skulle säga att just tända och släcka lampor med rösten är ju det som är det bästa med hemautomatisering. Men det viktigaste tipset när det kommer till gatewayn är ju att du måste ha en kontroll i alla fall för att koppla ihop lamporna. Så åk inte till IKEA, köp massa lampor och sen gatewayn i hopp om att du ska slippa alla styrdon eller kontroller. Styrdon är ju Ikeas namn för det. Lite småländskt kanske. Har du då ingen sån med dig så får du bara dra tillbaka till IKEA igen och måste skaffa minst en kontroll för att få ihop dem med lamporna. Och så inte upprepa det misstaget vi gjorde. Para ihop kontrollen med gatewayn först och sen parar du ihop kontrollen med lamporna. Gör du tvärtom och sen ska ha in allting i gatewayn, då är det bara att göra om alltihopa. Och det är lite tråkigt när man har typ 20 lampor hemma. Tips nummer 4. Ja, jag ber om ursäkt till alla trekkies. Jag försökte göra en språkhälsning men nej. Har du till exempel 3 lampor ihopkopplade med en fjärrkontroll, till exempel så som vi har i en armatur med 3 lampor helt enkelt. Då kan de hamna i lite osynk ibland och det är lite tråkigt. Ett alternativ till att bryta strömmen helt med hjälp av strömkontakten på väggen, det är att om du har det styrdonet, så den runda med flest knappar då kan du bara gå in och trycka på mittenknappen och hålla inne den, och då så återställs lamporna i fullt läge och alla tänds och är synk igen. Mycket trevligt. Tips nummer 5. Det finns en ny fjärrkontroll som än så länge bara följer med Ikeas smart plugs. Då man kopplar in i kontakten i väggen och så kan du in med kaffebryggan där och så kan du stänga av och på med den via antingen gatewayn eller den här fjärrkontrollen som följer med. Samma fjärrkontroll följer med till gardinerna. Den kan du koppla in till en lampa också och det är ju en av- och på-knapp bara. Men om du håller inne på-knappen då dimmas de upp lamporna, och om du håller inne avstängningsknappen då dimmas de ner. Så att det är en funktion som inte Ikea har berättat om, men så fungerar det. Tips nummer 6 och min absoluta favorit. Jag kritiserade ju Ikea i förra videon att det inte gick att ha flera kontroller till en lampa. Till exempel en rörelsesensor och sen en kontroll för att höja och sänka ljusstyrkan och så vidare. Eller om vi har ett rum där det finns 2 ingångar, då måste man gå igenom rummet för att tända på den andra. Men det finns faktiskt ett sätt att lösa det på, och du kan ha i alla fall minst 2 kontroller till en lampa genom att du först parar ihop en kontroll med lampan genom att då, som vanligt, undersidan
hålla in den här lilla synkknappen till lampan börjar blinka. Om du sen då återställer en annan kontroll, den måste vara helt återställd. Det gör du genom att trycka in 4 gånger på den här knappen då. Och sen så trycker du på synkroniseringsknappen på båda de här kontrollerna. Och då så funkar faktiskt båda med en lampa. Så att jättebra. Vad jag inte förstår är varför inte IKEA pratar om detta. Eller att det står tydligt i instruktionsboken. För att det är ju ett jättevanligt problem. Och det var allt jag hade för idag. Tyckte du det här var intressant så gärna en tumme upp. Vill du se fler videos och inte missa dem så är det bara att prenumerera. Tryck gärna på den lilla klockknappen bredvid också så får du en notis så fort det kommer en video. Har du några frågor eller kommentarer eller feedback eller kanske ett annat tips som vi har missat att ta upp om IKEA trådfritt, skriv dem i kommentarsfältet. Och glöm inte att följa oss på Teknikveckan.com för dagliga tekniknyheter. Ha det gott så syns vi och hörs vi. Hej!